Efter ett hellregn i morse så ska det spricka upp och vara uppehåll hela dagen. Så då börjar vi med råspotten. Råspontsluckor kallas det. De är ihopsatta som skivor. Det är mycket fortare än lösa råspont. De är ju 3,60 långa. De finns i fyra och ja, de finns i andra olika längder. 3,60 är ganska bra. Då kommer de på 3 toxiga. Nej. På 4. Passar den perfekt. Så nu vill jag bara försöka dörna på så att man får på pappen, för det är viktigt. Råsponten är väldigt känslig mot fukt. Jag avbröt han mig där, men råsponten är väldigt, väldigt känslig mot fukt. Så när ni har satt råsponten och ni är lite oroliga för regn så ska pappen på direkt. Nu har vi kollat här så det ska inte komma regn. Och göra denna sidan går ganska fort, så vi gör sidan färdig och sen sätter vi på pappen så vet vi att vi är safe. Men vi kör på. Han vill ha en bra hammare, han ska visa. Han är så stolt över den. Åh, herregud. Det är som att han blir tårhögt. Börjar huset ha form? Eller vad säger ni? Pappen är klar på andra sidan. Och här har vi råspontat. Börjar se ut som ett hus. Så tänker ni så här. Ska man ta ställning runt om huset? Det borde man. Det är helt rätt. Problemet är att vi har ställning, men vi har inte fått bort att ha en jordhögen, så det är lite svårt att montera ställning här, men det är klart att vi ska ha det när vi får grävan att gräva bort detta.